En minut start! Lycka till! Lycka till! Ja, lycka till! Mellow dig! Lycka till! Lycka till här! Nu kör vi! 30 sekunder kvar! Ja. Tisdagsklubb, men lugnt och metodiskt. Ja. Simon är undantaget. Ja. Gå för spurtpriset nu. Tack! Ja, bra. Jävla skit. Ja.
andra skon med. Bra. Thank you.
Tack. Tack. Thank you.
Det är bra. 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 Roll it back. Bra. Oskar! Kom igen Kevin! Tack! Tack! Rodan, kom igen. Oh.
Kom igen Martin! Det är bra. Tack! Grymt! Kom igen kraften! Bra. Bra, kom igen nu. Tre kvar. Ja. Tackar! Tack så mycket!
tack. Ja, tack. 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 Thank you.
fall. Tackar. Tack. Bra öka. Ja. Tack. Tackar. Tack. Tack. Oh, there it is.
Huseby som tar sig in med dagens rätta skit. Har vi någon 28? Tack! Heja! Sista biten, heja! Tack! Jan Fläck också, nummer 12, går i mål. Tackar! Tack! Att kunna ha en timing på loppet. Det är Johan Gilljärv som tar till mål. Särskilt att det är ett start. Välkommen tvåan i damklassen. Är nummer 37? Thomas. Tackar. Tack. Stort grattis. Tvåan för överloppet 2024. Bra. Ja, tack. Samma. På väg in på målområdet. Vi kommer att se en... Det är bra. Ja då. Eller ja, nej. Det gjorde inte. Jag kändes ingen bra, men jag tog min mål, så jag får vara nöjd med det. Målet. Här kommer vi trea i damklassen.